Gdzieś tam plec. Something new, something blue, something borrowed. Skolan så har vi 4 engelskor, eller 3. 3 kanske. Var det uppe i stan? De är bara att hitta vapen i alla fall. Oh, ryggsäck, fan grej. 2 shotguns. En AK. Hur vidare är det? Det är inte det här som här lever först. Sen sticker vi till sanken. Motorcykeln, tänker jag ta. Let's go! Vacka idag. Höger. Thank you.
kunna åka till shooting range faktiskt. Den här vägen. Bra. Ja. Över bron eller? Över bron. Jesus Christ. Jag är så nervös. Droppen. Vart? Sväng höger upp. Höger här? Nej, nästan. Efter bron alltså, men det. Yes. Ja, jag ser. Springa eller på bike? Nej, inte på bike. Ja, på backa då. Don't kill me, please. Var åker du? Väg. Shooting? Nej, jag har lagt ut den på. Okej. Den var på en shotgun. Droppa den nu sen. Nej. Brumma biken för dig också. Ja. Dammit. Jag får att du krossade den. Krossade den in i... Nej, det slutar. Okej. Smash his face in. Inte här inne. Lilla huset. Nej, ska kolla med huset. Han har trott. Nope. Det är okej. Sikta lite. What do you got there? What do you got there? Ja, det är allt jag. Dödade mig. Jag försöker parkera med fart, men så när vi slår till så står vi stilla utan att skada. Det ska vi göra. Det är ultimate thing. 9 mm. Okej.
pistol suppresso. BSAPK. Kan du väl se folk på långt avstånd? Det är kul. Så stilla. Precis. Tittar du på ett håll? Nu har jag lärt request, but hey. Det är trasen i tulpet hus. Det har en 762. Jag har 72 kulor. Yes. Är det vapnet i en 72? Jaha. Ja, jag droppar en grej till nu. Ja, det är försvann. No. Vad var det för dig? Ständigt. Ja, lutande kulle. Det är en träd och ja, andra sidan. Ja, jag ser den. Varför kan jag inte lägga en markör där i och med att peka med musen och titta där och lägga en, trycka typ Z eller något? Men skulle de inte ändra det så att man kunde göra det? Oh, jag hoppas så. Man kan göra det i små andra spel. Jag tror det var det som var experimentella så. Okej. Okay. För det gör vi i Rainbow Six hela tiden. Man kan göra där någon och där någon. Till det höger där och vänster där. Så. Take care. Det är ingen som går på det. Det kan ju vara så udda att det är ingen isröjd. Jag ser ingen ännu. Och så rör oss dit då, så det kan bli intressant att ta det. Där går. Alltså, vi går in i så där. Okej. Okay. Let's scan some more. Det är ingen som är på den än. Jag tittar runt och ser om någon kommer springa den långt bort. Det gick väl typ över stallen, så det borde ju vara folk här. Mm. Kommer efter det. Alltså, så fort jag kan se, det är ju en träddel trä som täcker mot sidorna. Jag kan inte se någon som sprang mot den heller, så far. Här är en bil också, så stilla. Jag springer på. Go low. Wait for me. Stängda dörrar ändå, den som är. Okej. Okay. Skulle ha tagit den här bilen som stod här parkerad så du kör efter dig. Ja, du har dragit på all uppmärksamhet. Just nu är jag han, vad heter han? Lieutenant Spears. Okay. You wouldn't believe what he did next. Skulle säga nej till det umpnått. Jag ska
komma efter, se om jag kan se dig. Ja, husvägen. Ja, på taket. Nej, ja, det är fan det bakom kulle. Ja. Det är så jag hittar. MK14? Ja. Yay! Okej, jag ser din markör. Nu ser jag dig igen. Så tittar runt. Vet du vad jag har för vapen? No. Jag antar det är MK14, men... SLR. Okej. Ja, jag har mikro i det. Jag skulle droppa dessa där. Men nej. Ja. Ja, okej, då är det bättre. Droppa bakom. Åh nej, nu är det. What did you do? Jag bara, åh, titta. Det är väl två hjälp. Den måste jag ju ta. Nu har du en tre på det. Jag skulle behöva en kikpad. Annars är det. Kikpad, just det. Vad ska jag också behöva? Se om någon som kommer till stan här snart. Kommer in här snart. Ja, okej. Tool Rooster Run. Okej. Jag kan lägga den i fickan, tror jag. Har du sett den här då? 15? Så den låg i lådan, okej. Okay. Ja, jag fick ju en silence istället. Som jag inte ska ta. Ett till dropp. Åh, oh, synd. Ska jag ha motorcykel där om vi vill åka? Jag tänker att jag ska nå bort den nu. Folk i rumpan bara. Ser väl droppen i alla fall. Ja, det är folk på droppen. Två stycken. Jag ser dem. De smokar. Medan du tittar runt. Skjuter något skjut. Nej, skiter. Det är folk som springer 75 också. Jösses vad de... Inte ens träden renderas ut på 15x avståndet. Vem gubbarna gjorde det? Ja, jag har några träd över dem. Precis vad de som har... Oh. Ja, det är okej. Precis. Vi lådan. Fordon, fordon. 20 förbi och så. Ja, stanna med andra lådan. Ja. Ligger ner. Skit. De såg att det var tomt. Ja, jag kör förbi här. Jag ligger ner bara. Jesus. Fullåder. Varsin bil, okej. Var stannar han? Kanske vid macka. Jag ser inte.
trädet. Folk som skjuter bakom oss också nu. Jag kör in lite macken in case. Ser du det eller? Okej, okay. Jag springer på. Helt fucking öppet. Mm-hmm. That's why this map needs some blood. Jag försökte åka till andra droppen, det står en bil där. Ja, de killarna som vi sköt på, de är nog de som kommer bil, tror jag. Okej. Visst har du en annan US över droppen? Sluta var som helst. Du ser ingenting vid huset som är rakt väst eller öster ut. Okej. Det var en mur. Ja. Plus att det är lite kuperat. Jag kan bara se det på andra våningen typ. Bakom mot Severny så är muren nära, eller kullen nära. Svårt att se långt. Det har satt samma buske tre gånger som jag tror en kille som siktar på mig. Ser du att man inte kan vända? Det står som skogsbränder. Det är lite mer Far Cry 5 här. Eller 3 och 4. Se folk. Springer 2.30. 2.30. Ja, jag ser. Han är skadad, men ja. Så det är en eller två? En. Klara sig, alltså, helt sjukt. Nej. Bra granat. Sorry. Studsade och rullade fram där. Yes, nästa så. Okej. Okay. Kinda. Ja, det är nästa så. Vi tror att titta söderut här då. Ser en kille. Långt bort, 105 grader. Längs blåa kanten söderut här, jag tror vi måste titta också när någon kommer att se den här. Ja. Här, jag ska sätta mig kvar vart zonen slutar.
ska jag se folk 200 grader. Bring hitåt. Två stycken. Upp på kanten. 190 och springer vänster. Tre träffar, tror jag. Det är rätt fall. Är de vid stenen? Nej, nu sprang de över kanten. 185 som är bortom toppen för mig. Sen tar sig in mot stenen kanske. Fast då var det bergstaden bara fort nu. Åh, vilken skit den av. Det är bara att minen var här, så det blir bra. Det brummade i stolen liksom, skakade. Någon som satt i ett batteri i PS3-kontroller. Precis. Duracell. Yeah, so not all day.